Aftonbladets Anders Lindberg skrev en tweet där han sa att högerextremister blir glada när det sker sprängningar. Han raderade sedan tweeten, men en som har reagerat på det här är Twitterprofilen Pontus Persson. Välkommen Pontus. Tack så mycket. Hur reagerar du på den här tweeten? Ja, alltså även för Anders Lindberg så får man ju ta att det här är ju exceptionellt, alltså vidrigt uttalande och säga att folk är glada över sprängningar. Mm. För alltså, det man ska ha klart för sig det är att högerextrema i Anders Lindbergs värld, det är alla höger om Centerpartiet. Så vi alla är högerextremister i princip. Och han skriver liksom att folk är glada när de är upprörda. Man är liksom upprörda över att Sverige förvandlas till Mellanöstern. Då är vi glad tydligen. Så du tror att han syftar på hela högern där? Ja, absolut. Det gör han. Det är utan tvekan. Mm. Men det ska man egentligen inte bry sig om. Man ska inte bry sig om vad han kallar den. Utan det man ska fokusera på det är att han faktiskt säger att man är glad över att det sprängs och skjuts i Sverige. Mm. Och det är ju faktiskt riktigt vidrigt att påstå något sånt. Oavsett vart man står politiskt, varför skulle någon hurra över att något sånt här händer? Hur kan man landa så fel i en analys? Alltså han tror ju inte på riktigt det här, utan det är bara ett tecken på desperation. Det här, nu är det mindre än ett år innan nästa val. Och de socialdemokraterna vill ju ta till vilka medel som helst för att få oppositionen att sjunka i opinionen. Och en taktik som har funkat nu, eller den har inte ens funkat, men de har kört den ändå senaste 10 åren, det är att kalla alla för blåbruna, högerextrema, rasister och så vidare och så vidare. Men folk ser ju igen det där idag. Det funkar inte längre. Mm. Men är det här ett knep som vänstern ofta använder? Har du sett det flera gånger? Ja. Alltså, det är väl bara nu till exempel när Kristdemokraterna och Moderaterna, eller om det var i alla fall Kristdemokraterna som gick ut i försvarställning och kommunicerade ut så här, kalla oss inte blåbruna. Och det är väl lite fel strategi kan jag tycka, för då spelar man efter vänsterns spelregler. Man ska inte bry sig om vad de kallar den, utan man ska bara gå i attackposition tillbaka, helt enkelt. Man ska inte låta dem sätta spelreglerna, så enkelt är det. Vad tycker du det här säger om Aftonbladets syn generellt på människor på högerkanten? Ja, jag skulle vilja säga att de ser oss som ren ondska, vilket jag har inga problem med att de ser oss som ren ondska. Hot mot demokratin hör vi ofta också. Nej, det är ju standard, såklart. Men det som är mest talande, det är ju hur de ser på de här problemen. Utan det första han tänker, det första han skriver är inte oh, gud vad hemskt att det här händer, eller gud mina tankar är med offren. Mm. Och så kanske han gör det, han kanske tänker, han kanske skriver det. Men sekunden efter så bara, titta på alla de här högerextremisterna till höger om Centerpartiet som är glada över att det här händer. Bara, nej Anders Lindberg. Vi är upprörda över att Sverige förvandlas till ett skithålsland. Det är det vi är upprörda över. Nästan lite cyniskt av honom, eller? Känslokallt, och det kommer ändå från mig. Så att, alltså, du får ju komma ganska långt ner i så här relativiseringsträsket och maktträsket för att skriva någonting sånt där vidrigt. Alltså, det är vidrigt. Mm. Men det kanske förklarar varför han till slut tog bort den också. Mm. Tack så jättemycket Pontus Persson. Tack. Och tack allihopa för att ni tittade på Rix. Hej allihopa och tack så jättemycket för att ni tittar på Rix. Glöm inte att prenumerera på våran kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videos som vi lägger upp, så tryck på ringklockan.